Välkommen! Veckans topp tre. Vi ska prata sällanköpsvaror, klädbolag och lyxkonsumtion. Det här är dagens ämne. Vi hoppar rakt in i det. Sällanköpsvaror. Indexet som mäter just företag i kategorin sällanköpsvaror har varit otroligt pressad. Sedan förra årsskiftet ner ungefär 25 Index i sin helhet lite lätt positiv. Stor del av den här sektorn är just klädesbolag. Plockar vi ut dem så ser vi att det är definitivt sjungstenarna. Och Klädbolag har haft tuff period. Mycket handlar om den här omställningen till onlinehandel. Få som har lyckats anamma det där med 100% träffsäkerhet. Man är fortfarande ganska beroende av det fysiska nätverket. Och velar lite däremellan. Vi har ju några riktiga sjunkstenar sedan årsskiftet. Då pratar jag kappa och LMQ, nästan halverade kurser. Men likaså H&M, och Molly, Sportamor med flera har gått väldigt, väldigt tungt sedan det här årsskiftet. Egentligen enda vinnarna, Boost, Phoenix Outdoor som visar lite positivt. Så att, klart tungt för modersbolagen. Svårt att hitta den här onlineförsäljningen. finns ett litet överhängande Amazon Fear. Kommer de komma in? Kommer de ta marknadsandelar och kommer de förändra konsumtionsbeteendet? Samtidigt så ser vi ju att värderingen på de här bolagen är ju faktiskt ganska låg. H&M handlas p kappal tal 6. Nu vet jag inte om det är köpläge eller om det är ett motiverat pris, men i vilket fall kan vi konstatera att det är lågt i förhållande till sin historia. Har du en aning om vem som blir morgondagens vinnare som tar det här klivet fram i att fixa onlinehandeln? Ja, då kan det vara ganska köpvärda priser. En intressant observation åtminstone. Sist men inte minst. Lyxkonsumtion lockar. Kollar vi samma tidsperiod sedan förra årsskiftet. Indexet, Standard Poor Global Luxury, upp ungefär 50%. Där hittar vi ett 80-tal bolag globalt som sysslar med just lyxkonsumtion. Bland annat Louis Vuitton. Vi har även Kering har ägermärket Gucci. Vi har lite bilbolag. Tesla, Daimler, BMW med flera Så att lyx lockar i en högkonjunktur. Ekonomin är stark. Vi har pengar över och tycks kunna spendera det här på lite dyrare produkter. Tror vi på fortsatt god ekonomi eller åtminstone fortsatt pressade räntor så att pengar finns över, ja då har vi fortsatt ganska stor potential för de här bolagen. Om vi däremot inte tror på det, ja då kanske det är lite knivigare. Men samtidigt, de har en ganska etablerad målgrupp. I vilket fall väldigt trendande under i alla fall de senaste åren. Antingen nu att man plockar in enskilda bolag i den här branschen. Finns ju också ETF eller fonder som följer hela det här lyxglobalindexet. En liten spaning här i veckans topp tre. Tack så mycket för att du har kollat. Som sagt, glöm inte att prenumerera. Klicka här nedan och släng gärna in en kommentar. Vad tror du om lyxbolagen framåt? Har de en plats i portföljen eller är de övervärderade? Jag är gärna lite nyfiken på att höra vad just du tycker. Jag säger tack och så ses vi nästa vecka.